Kammaren övergår nu till att debattera försvarsminister Peter Hultqvist, Socialdemokraterna, svar på interpellation 233 av Alexander Anstrell, Moderaterna, angående uppgifter om kränkande behandling i Försvarsmakten. Ordet går först till försvarsminister Peter Hultqvist. Varsågod. Fru talman, Alexandra Anstrell har frågat mig om jag avser att vidta några åtgärder för att förbättra situationen för rekryterna på K3 i Karlsborg. Hon har vidare frågat mig om jag kan göra något för att säkerställa att myndigheten utreder dessa händelser ordentligt och därefter vid behov vidtar åtgärder så att problemen inte fortlöper. Alexandra Anstrell har också frågat mig om jag har några planer på att förbättra organisationskulturen inom Försvarsmakten. Slutligen har hon frågat mig om jag är nöjd med det jämställdhetsarbete som pågått i många år inom Försvarsmakten. Försvarsmakten, liksom andra offentliga och privata arbetsgivare, ska verka för en arbetsmiljö som är inkluderande och fri från diskriminering, trakasserier och kränkningar. Myndigheten har skyldighet att utreda och vidta åtgärder mot trakasserier. All personal inom Försvarsmakten, oavsett om man är anställd, totalförsvarsplikt eller frivillig, har rätt till en arbetsmiljö som präglas av lika behandling och som är fri från kränkningar. Det systematiska arbetsmiljöarbetet inom Försvarsmakten engagerar både arbetsgivare och arbetstagare. Där företräds de anställda bland annat av arbetstagarorganisationerna och skyddsombud. I detta sammanhang har även det totalförsvarspliktiga ett inflytande. I förordningen om medinflytande för totalförsvarspliktiga regleras medinflytandet på lokal och central nivå. Medinflytandet syftar till att utveckla verksamheten i enlighet med utbildningens mål men också att i övrigt främja goda utbildningsförhållanden. På lokal nivå ska förtroendevalda finnas på varje enhet med minst 10 totalförsvarspliktiga och centralt utses ombud, pliktrådet, som ska företräda de totalförsvarspliktiga. Enligt den arbetsgivarpolitiska delegeringen som gäller sedan 1994 och som riksdagen vid upprepade tillfällen har ställt sig bakom ligger ansvaret för myndighetens personalfrågor inte på regeringen utan på myndigheten, i det här fallet Försvarsmakten. Försvarsmakten har i samband med uppmärksammande händelserna i Karlsborg tydliggjort att myndigheten ser allvarligt på uppgifterna och missförhållanden och att en grundlig utredning genomförs. Försvarsmakten har även i sin årsrapportering visat att man tar lika behandling och icke-diskriminering på allvar. Av återrapporteringen framgår att myndigheten bland annat genomför en årlig medarbetarundersökning där dessa frågor ingår. Vidare har Försvarsmakten under 2019 tillsatt ett centralt verksamhetsstöd som benämnt utredningsstöd ovälkommet beteende och som syftar till att säkerställa ett enhetligt och kvalitetssäkrat omhändertagande av kränkande särbehandling, trakasserier, sexuella trakasserier och repressalier. Regeringen har återaktiverat skyldigheten att göra grundutbildning med värnplikt. Utbildningen är könsneutral och rekryteringsbasen omfattar således hela befolkningen. Detta är en av de viktigaste åtgärderna för ökad jämställdhet inom Försvarsmakten. Sedan återaktiveringen 2017 har antalet kvinnor i grundutbildning ökat från cirka 13% till drygt 17%. Ett ökat antal kvinnor i grundutbildning är viktigt för att få fler kvinnor att vilja ta anställning inom Försvarsmakten. Min bild är att Försvarsmakten bedriver ett målinriktat, strukturerat arbete för att öka jämställdheten inom myndigheten och för att skapa en arbetsmiljö som är fri från trakasserier. Jag följer Försvarsmaktens arbete på detta område noga. Tack så mycket för det. Då går ordet till interpellanten Alexander Anstrell, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack försvarsministern för svaret. Ni som har makt, gör något åt situationen. Så lyder ropet på hjälp som kom i ett anonymt brev i början på 2020 till regimentschefen på K3 i Karlsborg. Där larmas om bestraffningar, farliga övningar och homofobi. SVT Väst har granskat det här och deras reporter har varit i kontakt med 44 killar och tjejer och fått höra om deras upplevelser om befälen.
37 berättar att de upplevt kränkande kommentarer. 31 av de här har upplevt mobbing och maktmissbruk. 17 har upplevt våld. Bara ett fåtal känner inte igen sig i vittnesmålen. Räknar man om det här i procent så innebär det att 84% har alltså upplevt kränkande kommentarer. 70% har upplevt mobbing, maktmissbruk. 38% har upplevt våld. Under 2019-2020 så var det 239 värnpliktiga inskrivna på K3. Av de här så fullföljde 218 utbildningen. Om de tillfrågade av SVT Väst representerar en homogen grupp av de totala 218 personerna som genomförde utbildningen, så skulle det kunna innebära att det var över 180 personer som upplevt kränkande kommentarer. Det skulle kunna vara över 150 personer som upplevt mobbing och maktmissbruk. Och över 80 personer som skulle ha upplevt våld under ett år. Ni som har makt, gör något åt situationen. Pliktrådet som försvarsministern hänvisar till i sitt svar säger i SVT Västs granskning att de är förvånade över att K3 inte agerat tidigare. Efter granskningen så har regementschefen sagt att han kommer tillsätta ytterligare en utredning. Han ska sedan besluta om vidare åtgärder. Skulle det röra sig om brottsliga handlingar så skulle det här polisanmälas. Och det är jättebra naturligtvis. Men det jag är ute efter här, det är att om inte det här tas på allvar i hela ledet, från regering och riksdag ner till varje rekryt, då fungerar inte processen. Då fungerar inte styrningen. Då spelar det ingen roll vad det står i fina papper om det inte blir så i slutändan. Arbete med processer är viktigt eftersom det är de som utgör basen i alla verksamheter och alltid finns där. Väldokumenterade processer och standardiserade arbetsrutiner, det är ingen garanti för goda resultat. De anger egentligen endast de befintliga kunskapsnivån som finns i organisationen just då. Deras fulla potential kan endast utnyttjas om personalen verkligen tror på värdet och arbetar för att utveckla och driva verksamheten framåt. Försvarsmaktens värdegrund utgår från demokratiska principer och slår vakt om alla människors lika värde, om rättvisa, jämlikhet och mänskliga rättigheter. Man måste bygga in värden i strukturerna. Processerna ger en struktur för att realisera de värderingar som organisationen har valt att fokusera på. Om det inte går att finna spår i processerna av hur vi slår vakt om alla människors lika värde eller öppenhet, resultat och ansvar eller bryr sig om varandra och sig själva, så blir sånt prat just bara prat. Jag vet inte, fru talman, hur man tänker i det här fallet. Försvarsministern hänvisar till den arbetsgivarpolitiska delegeringen. Den här typen av agerande som SVT Väst har granskat är ju helt oacceptabla. Det tycker både jag och även våran överbefälshavare. Men jag tycker att försvarsministern bara skjuter ifrån sig allt ansvar. I dagsläget vet vi ju inte om det rör sig om bara enskilda händelser. Men oavsett så behöver vi ta det här på allvar. Tack. Tack. Försvarsminister Peter Hultqvist, varsågod. Fru talman, varken jag eller myndigheten skjuter ifrån oss något ansvar på den här punkten. Däremot så är ju den arbetsgivarpolitiska delegeringen en realitet och den anger hur ansvarsfrågorna ligger och att personalfrågor är ett ansvar för Försvarsmakten. Och det är då deras skyldighet att utreda och vidta åtgärder när det uppkommer anklagelser om trakasserier. Jag vet att Försvarsmakten både på ledningsnivå och på regementschefsnivå tar det här på ett ordentligt och stort allvar och att man vill åtgärda den här typen av problematik. Det tas på allvar i hela arbetet. Jag har en bestämd uppfattning om att man inom Försvarsmakten arbetar kontinuerligt med värdegrundsarbete och med de interna regelverken. Och det är som interpellanten säger att man utgår ifrån de demokratiska principerna om rättvisa, jämlikhet, mänskliga rättigheter. Men det är också så att värdegrunden, det utgör basen för en uppförande kod som gäller att mångfald ska ses som en tillgång och att Försvarsmakten tar avstånd från alla former av diskriminering, trakasserier, brottslighet, korruption, sexhandel, övergrepp. Medarbetare ska inte missbruka sin maktställning varken i yrkesroll eller i andra relationer.
Försvarsmakten har tagit fram då i februari 2020 riktlinjer med handlingsregler gällande kränkande särbehandling, trakasserier och sexuella trakasserier inom Försvarsmakten. Det är den här skriften. Och här är det en rätt så ordentlig genomgång om vad som gäller och hur man ska agera. Det omfattar alltså systematiskt arbetsmiljöarbete, förebyggande åtgärder, tydliggörande av roller och ansvar, inklusive arbetsgivarens utrednings- och åtgärdsskyldighet och hur man ska hantera ovälkommet beteende. Personal då som anmäls för eller som misstänks ha allvarliga fel i tjänsten, de kan anmälas till Försvarets personalansvarsnämnd. Och anmälan ska göras av chefen för den organisationsenhet där den anmäler tjänstgör. Och ska innefatta en utredning av ärendet, yttrande med förslag till påföljd samt motivering till förslaget. Myndigheten anger att man i ansvarsnämnden ska pröva bland annat ärenden som handlar om disciplinansvar, avstängning, avskedande, uppsägning, anmälan till åtal och om man är skäligen misstänkt för brott. Myndigheten har att följa gällande regelverk på området och jag upprepar det att det är min uppfattning bestämt att Försvarsmakten tar de här frågorna på allvar. Försvarsmaktens värdegrund och uppförandekod liksom de åtgärder som Försvarsmakten vidtar bekräftar den bilden. Jag vet och jag upprepar det också att regementschefen tar det här på stort allvar och att man i försvarsledningen tar det också på stort allvar. Och det här är den plattform man har att agera utifrån i den här typen av ärenden. Tack så mycket Alexander Anstrell, Moderaterna, varsågod. Tack fru talman och tack ministern för det utvecklade svaret. Det jag är inne på det är ju att det spelar ingen roll om man håller i det pappret ministern har eller om jag håller i de här papperna om de ändå inte blir verklighet ute i hela organisationen. Regeringen har möjligheten att via sitt regleringsbrev vara väldigt tydlig med att Försvarsmakten ska prioritera frågor som handlar om en god arbetsmiljö och att alla ska känna sig välkomna i myndigheten. SVT Väst visar nu i december 2020 en granskning av jägarutbildning på K3 i Karlsborg. I reportaget vittnar rekryter om befäl som mobbar, bestraffar och till och med använder våld. Det framkommer också i granskningen vittnesmål om sexism, maktmissbruk och en tystnadskultur. För bara 3 år sedan så gjorde över 1700 kvinnor inom Försvarsmakten ett upprop som hette Ge vakt och bit ihop. Det handlade om kränkningar och övergrepp i sviterna av MeToo. I uppropet Ge vakt och bit ihop i DN Debatt delade kvinnorna med sig av sina egna erfarenheter, bland annat om våldtäkter, mobbing och sexistiska kommentarer. Under många år har Försvarsmakten jobbat hårt med att öka jämställdheten och minska kränkande särbehandling. Men ändå har det här, verkar det ju som att man inte riktigt har lyckats komma till rätta med det här. Om det här som vi nu får höra från i december verkligen stämmer. Så jag ser verkligen fram emot utredningen om det här. I min interpellation ställer jag ett antal frågor. Jag kan inte annat än tolka som att det försvarsministern inte har för avsikt att agera på något sätt i det här ärendet och heller inga planer på att agera för att förbättra organisationskulturen inom Försvarsmakten i stort. I SVT:s Västs granskning så hänvisas det till att det har framkommit att det här måste vara enstaka händelser, enstaka individer. Ja, är det så eller är det inte så? Jag vet inte hur försvarsministern resonerar, men för mig är det här viktigt. Jag vill veta. Fungerar processen av det systematiska arbetet eller inte? För om det inte gör det, då spelar det ju som sagt ingen roll vad försvarsministern eller riksdagen bestämmer. Jag sa i mitt tidigare anförande att om de tillfrågade av SVT Väst representerar en homogen grupp av de här totalt 218 personerna, som genomförde utbildningen, så skulle det alltså under ett år kunna vara så att det var över 180 personer som upplevt kränkande behandling. Det här kräver åtgärder. Och det här kräver ledarskap. Det här kräver förklaring och förändring. Till alla er som lyssnar, jag hoppas och ber att ni vågar träda fram om ni blir kränkta, mobbade, utsatta för maktmissbruk, upplever våld eller allt som strider mot Försvarsmaktens värdegrund. Precis som försvarsministern nämnde så har ju Försvarsmakten tillsatt ett centralt verksamhetsstöd som benämns utredningsstöd ovälkommet beteende. För sånt här måste man ta på allvar. Jag tror på Försvarsmaktens värdegrund. Öppenhet,
resultat, ansvar, som är något som varje medarbetare ska leva efter, såväl i som utanför tjänsten. Jag tror också att vi som politiska ledare ska föregå med gott exempel, som också handlar om att följa Folkhälsomyndigheternas rekommendationer under pågående pandemi. Tack. Tack så mycket, försvarsminister Peter Hultqvist. Varsågod. Ja, fru talman. Försvarsmakten har uppgift att redovisa genomfört och planerat arbete med lika behandling och icke-diskriminering i sin årsrapportering. Försvarsmakten anger i sin årsrapport för 2019 att det systematiska likabehandlingsarbetet syftar till att alla som verkar i Försvarsmakten ska ha likvärdiga möjligheter och rättigheter att utvecklas inom organisationen och kunna verka fria från diskriminering. Det innebär att förebygga ovälkomna beteenden och att professionellt omhänderta sådana ärenden i det fall det inträffar. Från rapporteringen 2019 framgår att fokus har varit på att skapa ökad struktur och systematik i syfte att utveckla förmågan att omhänderta kränkande särbehandling, trakasserier och sexuella trakasserier. Det inrättade verksamhetsstödet Utredningsstöd ovälkommet beteende bedrivs som ett projekt med en partsammansatt styrgrupp, vilket innebär att arbetstagarorganisationer och skyddsombud involverats i utvecklingsarbetet. Projektet fortgår till och med maj 2021 och ska därefter integreras i ordinarie organisation och arbetssätt. Inom projektet ska arbetet fortsätta med verksamhetsutveckling i form av gemensamma rutiner, metoder och processer parallellt med genomförande av utredningar. Av redovisningen framgår att chefer för respektive organisationsenhet är ansvarig för det lokala likabehandlingsarbetet, åtgärdsplaner och uppföljning av arbetet. Till stöd finns en utbildningsorganisation och stödpersonal där kontaktperson, likabehandling, är en särskild funktion som ska bistå chefen i det lokala arbetet. Militärhögskolan Karlberg är kontinuerligt utbildning i likabehandlingsarbetet för dessa kontaktpersoner. Det görs ett omfattande arbete för att främja likabehandling och icke-diskriminering och att Försvarsmakten tar de här frågorna på allvar. Jag tycker inte man ska förminska det arbete som sker inom Försvarsmakten. Och det är så att det här måste ske på den lokala förbandsnivån för att det ska fungera. Och det ska genomsyra det arbetet. Det är inte så att de planer, de inriktningar och det som vi har lagt direktiv om och som Försvarsmakten arbetar med i sin organisation är verkningslöst. Däremot är det så att när det uppstår problematik, då måste man ta tag i det. Vilket också har lett nu då till att regementschefen på Karlsborg genomför det här arbetet. Vi får väl se nu då hur utvecklingen blir, men att det är oerhört väsentligt att man bekämpar trakasserier i alla dess former, att värdegrunden ligger fast. Och det är fel att säga så här att det här inte tas på allvar eller att man inte vidtar några åtgärder. Det är ju klart att jag i mina kontakter med Försvarsmakten också ställer frågor om hur den här hanteringen går till. Vi tar ju upp många typer av frågor och problematik i vår kontinuerliga dialog med Försvarsmakten. Men här handlar det ju också om att ha en gränsdragning mellan det som är ministerstyre och det som är ordinarie myndighetsstyrning. Regeringen har mycket tydlig uppfattning, precis som Försvarsmaktens ledning, om att värdegrunden ska gälla de dokument som har tagits fram, det är de man ska verka utifrån. Och jag vet att man jobbar med den här typen av frågor kontinuerligt inom Försvarsmakten. Tack, Alexander Anstrell, Moderaternas slutanförande. Varsågod. Tack, fru talman. En person har berättat för reportern i SVT Väst, jag citerar: "När lamporna släcks på logementet var det många som låg och grät i sina sängar. Det var en märklig känsla, nästan tyst, bara låga snyftningar. Stora, starka killar, många som ville vara tuffa, men när det blev tyst och mörkt gick det inte att hålla inom sig längre." En annan berättar att han drömmer fortfarande mardrömmar och undrar om han kommer bli människa igen. En tredje berättar om hur ett befäl trampade på den värnpliktige när han gjorde fel istället för berätta hur man skulle göra. I Vakt och bit ihop-upproret 2017 vittnade 1700 kvinnor om kränkande kommentarer, mobbing och våldtäkter. En av dem berättar att hon tror att många av kränkningarna kan förklaras av den kultur som råder inom Försvarsmakten.
att det är en stor grej det här med organisationskultur som finns och som har funnits väldigt, väldigt, under väldigt lång tid. Hon berättar att det finns föreställningar om att man ska vara på ett visst sätt och att gemenskap och sammanhållning är en förutsättning men ingen självklarhet att få vara med i. Hon berättar att det finns stora brister hos ledarskapet inom försvaret. Hon sätter vidare fingret på, jag citerar, vi har en väldigt bra försvarsmaktsledning som står för det här och är tydlig. I övrigt brister ledarskapet på många ställen, är min upplevelse. Fru talman, därför är jag osökt in på att väldokumenterade processer och standardiserade arbetsrutiner inte är någon garanti för goda resultat, som jag sa initialt. Man måste bygga in värdena i strukturen. Man måste säkerställa att alla i organisationen är bärare av värdegrunden. En god arbetsmiljö är grundläggande för att både killar och tjejer ska vilja göra värnplikt och även ta anställning i Försvarsmakten. Ytterst handlar ju det här om Sveriges försvarsförmåga. Ropet på hjälp löd. Ni som har makt, gör något åt situationen. Tack. Tack, försvarsminister Peter Hultqvist. Slutanförande, varsågod. Fru talman, man måste se de olika balanserna i det här. Det genomförs väldigt mycket bra framåtsyftande arbete inom Försvarsmakten. Jag träffar väldigt många värnpliktiga, officerare, andra personalgrupper. Får också därmed en bild av hur man upplever verksamheten. Jag får många gånger en väldigt positiv feedback. Men det är inte detsamma som att inte den typ av problematik som vi diskuterar just nu existerar. Utan det är för att kunna angripa den typen av problem. Det är väldigt viktigt att i botten ha tydliga styrdokument. Sen är det ju en självklarhet att man måste jobba med de här sakerna lokalt och förbandsmässigt. Det finns ingen garanti för att något system fungerar bara för att man har fattat ett beslut. Utan det gäller ju att de människor som arbetar inom ramen för de här verksamheterna också då agerar i den andan. Och det är det som värdegrundsutvecklingsarbetet handlar om. Så att det här finns en mycket tydlig ambition att utveckla inom Försvarsmakten. Regeringens uppfattning är glasklar. Vi ska aldrig acceptera trakasserier, förminskning och olika typer av aktiviteter som tubbar på sig av både rättvisa och mänsklig värdighet. Och det är det som är inriktningen. Och när det uppkommer så är det lika sorgligt varje gång och då ska man också åtgärda det. Men jag kan garantera att det här tas på allvar av Försvarsmaktens ledning. Och det här är någonting man arbetar med kontinuerligt. Och det är någonting som man tar seriöst och återkommer också till regeringen om i sin rapportering. Så att det är bra att saker och ting som är problematiska kommer upp till ytan, att de diskuteras och sen belyses och därefter också då att man fortsätter att utveckla det arbete då som man genomför. Så att jag får tacka för den här diskussionen och så får vi följa det här arbetet mycket nogsamt. Tack så mycket för det och därmed var debatten med anledning av interpellation 233 av Alexandra Anstrell, Moderaterna, angående uppgifter om kränkande behandling i Försvarsmakten avslutad.